vet ju att det har pågått ett hack här. Jag pratade om det igår. Ett social innovation summit-hack kan man säga. Jag pratade lite kort om det igår. Och nu ska vi få träffa de som har jobbat med det. Så välkommen upp på scenen Fredrik Olausson, Matilda Legeby och Anna Balkfors. Välkommen, du får ta den. Fredrik, Matilda och Anna. Hej och välkomna. Ni kan komma fram lite här så är vi nära och fint. Fredrik och Matilda, ni jobbar på Förnyelselabbet och ni har då varit med och gjort det här hacket. Berätta lite först, vad är Förnyelselabbet? Absolut. Förnyelselabbet är ett initiativ taget från SKL och Stiftelsen Svensk Industridesign. Där vi jobbar sektorsövergripande, utmaningsdrivet och med användaren i centrum. Så det vi gör är egentligen att vi har samlat den offentliga sektorn, den ideella sektorn och den privata sektorn där vi jobbar tillsammans med stora komplexa samhällsutmaningar. Just nu så jobbar vi med ensamkommande flyktingbarn och ungdomar. Då. Så vi startade i september 2016 och har sedan dess jobbat väldigt mycket. Vi har träffat jättemycket människor, vi har pratat, vi lyssnar på behoven, vi utforskar tillsammans med de olika sektorerna men och framförallt också det användardrivna med barnen. Och nu har vi kommit till det stadiet att vi testar olika lösningar på de behoven som vi har hittat. Då. Så vi har ute ett antal olika tester på kommuner och regioner runt om i Sverige där vi testar hur vi kan förenkla vardagen för ensamkommande barn och unga. Spännande. Väldigt enkelt. I korthet. Matilda, vad är det ni har gjort här de här två dagarna då? Ni har suttit här uppe i ett rum och hackat. Ja, vi har försökt köra en 9 månaders process på 4,5 timme. En härlig utmaning. Stor utmaning, ja. Ja, men vi har ändå försökt tvärsektoriellt att försöka få ihop det här. Och vi har haft jättehärliga deltagare från främst Malmö stad, men också Region Skåne. Och sen har vi haft Rädda Barnen, Mine, Moderna Museet och fler från ideella sektorer. Så det var jättekul. Men det vi har gjort är att försöka hitta hinder som vi har försökt vända till strategier för de här. Och byggt tillit i den här gruppen också är viktigt när man ska kunna prata om såna här frågor som ömsesidig integration som är ganska... Ja. Går det att göra på några timmar eller några dagar? Så här? Hur har det varit? Jo, men det har varit... Jag tror det. Vi fick väldigt bra reaktioner av deltagarna. Och det känns att vi kom väldigt djupt i diskussionerna. Många var väldigt öppna med sina egna erfarenheter och kunna prata om de här och om hur samhället ser ut. Och så. Anna, du kommer från Malmö stad och du är den som har gett om den här utmaningen. Berätta, varför gjorde ni så här? Alltså, frågan kom först från där stället att vi ska göra ett summit hack och vi vill jobba med någonting som utmanar för Malmö. Vi tänkte segregation. Och den första tanken då från vår sida var att det blir ju jättekonstigt naivt att tänka sig 4,5 timme och prata om segregation. Och tänka sig också att man ska formulera lösningar. Men då i dialog då med Förnyelselabbet och jätteviktig den dialogen. Så hittade vi ett konkret sammanhang kopplat till segregationsproblematiken där Malmö stad fick av revisionen kritik och reflektioner på hur man hanterade flyktingsituationen 2015. Och då fick vi kritik på 8 punkter och 3 av dem handlar om att hitta en bättre långsiktig strategi för att kunna jobba mer och bättre effektivt. Att beröra alla Malmö stads verksamheter och en bättre struktur för samverkan. Och det här då ska sammanfattas i en strategiplan för ett politiskt beslut. Och i det sammanhanget då la vi fram det som en idé. Att det här är ett konkret sammanhang där vi kan ha glädje av att lyssna in perspektiv från då de som medverkar på summit-hacken. Och det ska säga en kollega till mig, Sandra Lundberg, som har varit den dialogparten som också sitter och skriver den här utredningen. Så att det har varit väldigt mycket på riktigt. Så en stor utmaning från början, men som ni lyckades hitta någonting konkret som de här nu har gjort. Vad tycker du om deras arbete då, det som har kommit ut? Ja, det finns 7 personer sammanhang under de här 2 dagarna som har fått mig att rysa. Och det här var faktiskt ett sånt. För jag var då inne och lyssnade bara på en halvtimme om liksom output från det här hacket. Och helt förbluffande många konkreta och värdefulla reflektioner men också idéer som är fullt genomförbara och som direkt
tankar in. Och det beror kanske inte bara på kreativitet, utan att det var rätt människor i rummet och att man var noga med att formulera frågeställningen och då samla ihop människor med olika perspektiv men som också finns i verksamheten och kan och ser problemen också möjligheter. Vad ska ni göra med resultatet, det som kom ut? Rent konkret så har ju Sandra varit där och lyssnat med stora två öron och tankar in utkomsten av både sättet att arbeta som Förnyelselabbet har generöst bjudit på. Som jag ska säga faktiskt, man kanske tror att en stad, Malmö stad, jobbar klassiskt med byråkratiska utredningar. Vi jobbar ganska laborativt också med entreprenörskap på ett liknande sätt. Så dels metodiken är värdefull för oss att fortsätta jobba med. Och sen då outputen som kom ut i den här utredningen, men där vi också tänker... Mycket av det handlade faktiskt förslagen om rent kommunikativa lösningar som vi faktiskt kan börja göra imorgon. Okej. Såna enkla, konkreta, raka saker som ni kan implementera direkt. Vad som hände där, 20 personer som samlas i ett rum kring olika lösningar på ett gemensamt problem. Där det egentligen handlar om att koppla, connecting the dots. Koppla ihop olika personer, funktioner med problemlösningar. Så att, ja, rent kommunikativt så kan vi... Ja, det går att ju börja jobba med det. Det låter som att ni kommer att fortsätta jobba med den här metodiken. Vad skulle du vilja hacka kring nästa gång? Det finns så många samhällsutmaningar. Det jag önskar till nästa år faktiskt är att vi lägger lite fokus på intraprenörskap och bjuder upp offentlig sektor och även inne i... För, liksom, privatsektor och näringsliv och diskutera just intraprenörskap. För där finns också kunskap och kompetens kring vad är problemen. För vi pratar om samhällsstrukturer eller strukturer som måste förändras och vi människor finns ju i de här strukturerna. Så intraprenörskap skulle jag vilja liksom få upp på banan till nästa år. Vad säger ni om det, Fredrik och Matilda? Är det något ni skulle kunna tänka er att göra nästa år? Nu håller vi på att skapa det i realtid här. Ett nytt hack för nästa år. Intraprenörskap. Vi ger micken till dem. Så. Vad säger du, Matilda? Ja, nej, men absolut. Vi kommer gärna tillbaka. Är det något annat, Fredrik, som ni skulle vilja hacka på som du tror att ni skulle kunna tillföra mycket? Ja, alla samhällsutmaningar så skulle vi nog gärna ta oss an. Men framförallt nu kommer vi jobba med integration 3 år framöver. Och ja, vi, som sagt, alla samhällsutmaningar tror jag är väldigt bra att hacka. Det här är en metodik som är här för att stanna, det hör jag det. Verkligen. Fredrik, Matilda och Anna, stort och varmt tack för att ni var här. Tack så mycket. Man blir nästan lite sugen faktiskt att vara med på ett sånt här hack, tycker jag. Det kanske jag kan få vara nästa år, vi får väl se. Hörrni, om ni nu känner så här, det är någonting som jag inte kunde vara med på. Det är någonting som jag vill återuppleva. Jag vill fundera lite till på den här personen som sa någonting. Så är det ju så att Mötesplats Social Innovation gör en fantastisk dokumentation. Det finns, på deras hemsida kommer allt att ligga sen. Allt är filmat, det finns presentationer där. Den här filmen med Damberg kommer också att ligga där om ni vill följa upp vad det var han egentligen sa. Så att gå gärna in på hemsidan i efterhand och titta lite närmare på vad det var vi egentligen gjorde här idag. Sen vill jag tacka er för ett fantastiskt engagemang. Det har varit väldigt roligt att vara med här de här 2 dagarna, tycker jag. Och mycket engagerade och nyfikna, spännande, kunniga människor. Så jag ser fram emot att uppleva alla nya sociala innovationer som blir resultatet av detta. Och så ser jag fram emot att vi ses här igen nästa år. Stort tack för den här gången. Tack så mycket. Thank you.